Ja, vi står här med statsvetare Stig-Björn Ljunggren som är i Almedalen. För vilken gång i ordningen blir det nu? Ja, det vet jag inte. Jag var här första gången 91. Vad tror du kommer bli den stora frågan i Almedalen i år? Ja, det är välfärd och trygghet. Och kanske trygghet i bred mening, alltså man kommer att tala också om kriminaliteten och skjutningarna som fortsätter. Och så att man ska liksom vara trygg både med att man får den välfärd som välfärdslöftet innebär, men också att man ska kunna gå på gatan utan att bli hotad. Så det är den kombinationen, alltså trygghet i bred mening tror jag. Är det någonting alla partier kommer diskutera? Ja, mer eller mindre. Det finns kanske, jag tror Vänsterpartiet kommer inte att uttrycka det på det sättet, utan de kommer att medgå faktorerna bakom. Men det är klart att alla kommer att hålla med om den här slogan som Tony Blair en gång i tiden formulerade, att vi måste vara tuff mot brottsligheten, men vi måste också vara tuff mot brottslighetens orsaker. Så det blir liksom den triangulering som alla kommer att anknyta till, och kopplat till detta också då välfärdsfrågorna. Du talar lite grann om demokratier och det nya normala i det politiska landskapet. Vad är det för någonting? Det nya normala är att ingenting är riktigt normalt. Allting flyter. Det är kaotiskt. Det är jättekonstigt. Vi har en kanalje i Vita huset som twittrar hejdlöst. Det stora imperiet. Vi är osäkerhet i politiken i Sverige och andra länder. Och i det här läget så längtar folk efter den vuxna i rummet. Någon som pekar med hela handen, en auktoritär personlighet men som ändå är liksom folkligt förankrad. Va? Så alltså populism säger vi ibland om de här, va? Men de är liksom folkligt valda men samtidigt storpappor, va? Som pekar med hela handen. Har vi någon sån i svensk politik idag? Nej, inte riktigt. Jag tror valet kommer att handla om vem kan vara den här vuxen i rummet. Vilken är den som inger oss trygghet om att det är en fast punkt i tillvaron. Så det kämpar då framförallt Löfven och Kristersson om. Men det finns säkert andra pretendenter också. Om du då skulle få ge ditt valtips i de här lite osäkra tiderna, vad skulle det vara? Ja, det är ju rätt lätt att göra. Sverigedemokraterna går framåt, de kommer inte att fördubblas som de har gjort tidigare, men nästan. Eventuellt blir de det näst största partiet i Sverige. Socialdemokraterna kommer att gå bakåt. Moderaterna kommer att ligga på ungefär vad som var förra valet. Det kommer att gå bra för Vänsterpartiet. Så segrarna kommer att vara Vänsterpartiet och Sverigedemokraterna. Och Centern går lite bättre kanske också än de har gjort. Va? Men det blir i princip tre stora partier. Va? Snövit, Prinsen och Häxan. Och så blir det då fem små dvärgar, va, som knappt kommer att synas. Och vilka bildar regering tror jag när det är avgjort? Det kommer Kristersson att göra med indirekt stöd av Sverigedemokraterna. Eventuellt tillsammans med Kristdemokraterna om de kommer in. Men Kristersson är det bästa tipset på statsminister i höst.